Jag är ju en före detta målare som för snart ett år sedan tog beslutet att pausa jobbet och satsa heltid på löpning. Tjingeling, välkomna tillbaka till ny vecka i vägen till Valencia. Kul att ni har hittat hit antingen för första gången eller om ni har hittat tillbaks, så är det väldigt roligt att ni hänger med på resan. Det är roligt att så många hör av sig som tycker att det är kul, och det är också roligt att det är nog kanske lika mycket norskar som har hittat hit som svenskar, så att det är väl bra att alla som någorlunda kan förstå vad man säger hittar hit. Det är riktigt skoj. Ni kan få kommentera med en flagga här nedanför om ni är ifrån Norge eller Sverige eller något annat land, så får vi se vilka som vinner landskampen, och så hjälper ni med att boosta algoritmerna lite här på YouTube så att det blir fler i vägen till Valencia-familjen. Måndag idag, och jag var uppe i förmiddags till Leif Tellberg på lite massage och behandling, och kroppen känns ju faktiskt bättre nu än vad den brukar när jag är dit. Och han tyckte väl också detsamma, att mindre ömt än vad det brukar vara och mindre stelt och slitet. Så att det känns på ett sätt konstigt att jag inte är mer sliten än vad jag är, som det är 2 dagar efter maran i Uppsala. Men på ett sätt så är det ju när man är som bäst som man kan göra mest misstag, så tanken var idag att jag skulle ha sprungit en enkel lunk, men jag har bestämt mig för att tagit en vilodag idag, ta det säkra för det osäkra och låta kroppen få återhämta sig. För oavsett om det inte känns så måste det ha slitit i kroppen, så då känns det bäst att ta ett steg tillbaka och ta en vilodag. Jag har ju inga vilodagar planerat i min träning, utan att jag är inte rädd för att ta vilodagar, men jag tar dem när jag känner att de behövs. Och idag så kändes det som att det var ett klokt beslut att ta en vilodag idag och ta det lite lugnt. Normalt sett så blir jag faktiskt mindre sliten av att springa 10 kilometer en dag än att ta en hel vilodag. Hela den här veckan kommer ju bli lite lugnare, få en lite återhämtningsvecka inför de 2 lite hårdare veckorna som kommer sen inför maran. Det är bra att kroppen får en liten återhämtningsperiod nu på en vecka innan den ska slitas ner igen och sen släppas upp på belastningen för att få en formtopp. Så får vi se när jag ska lägga in någon kvalitet. Idag ser det ut så här ute, och det ser väl ut som att det ska snöa i någon dag, så att på ett sätt så är det bra att inte köra någon kvalitet nu och ta det lite lugnt. Troligtvis så blir kvaliteten på löpband den här veckan tyvärr, men sen ska det förhoppningsvis bli lite varmare igen och det blir lite regn, så att det är bara hoppas att den snön som har kommit, att den regnar bort, får vi hålla alla tummar och tår för. Så vi får se hur den här veckan kommer utspela sig. Ni får väl hänga på, så får vi se vad vi hittar på för någonting. Det finns 2 saker som går snabbt här i livet. Det är hockey och den mentala lusten att maratonträna. Det blir att se ut så här ute. Inte kul. 1,5 deci blött är då, för det spöregnar emellan i det här, och så har ju sjunkit ihop så att de har kommit med 1,5. Nackdelen med att bo på ett så här litet ställe är väl att vägunderhållet är väl inte som i de stora städerna. Man kan inte förvänta sig att någon är ut och saltar några vägar eller sandar någon gång och cykelvägar, för sådana finns det inte här. Och här skulle de ha sett stockholmarna där i Östermalm, vet du, så att där har kommit ett par snöfinger på den uppvärmda gång- och cykelbanan som inte har hunnit inat bort när de ska ut på sin morgonpromenad. Det är helt omöjligt att ta sig fram. Sen får man skylla sig själv när man ger sig ut skogsvägar istället för byvägen som var plogad. Men då också är den mer halkig än att springa i den här tösnön här ute. Hej gullegris! Gillar du snön? Gillar du snön, gullegrisen? Det var faktiskt inte så farligt som jag kände att det kunde bli på förhand. Så att det var en ganska skön tur på 15,5 kilometer. Så att det blir väl en liknande lunk i eftermiddag. Nu har jag satt mig själv i skiten. 16 kilometers afternoon-lunk. Jag har gått så in i Nordens. Jag har sprungit bort mot Tyngsjö. På väg ska vända tillbaks. Så känner jag att det blåser så in i djävulen. Så att det blir en fin
resa hemåt med motvind. Bara kriga på det här fantastiska underlaget. Ta nästan emot då. Medge att han var nästan lite smått mysigt till och med. Det är ganska gött att springa i mörker och slippa se allt så man kan bara stänga bort och springa. Man vet ju ibland inte riktigt vart man är, man bara springer med pannlampan. Man känner om det går upp eller ner så kan man räkna ut lite vart man är någonstans. Så om man har sprungit de här vägarna 2 miljoner gånger snart så har man ganska bra koll på hur många kilometer man har sprungit vart man är någonstans hemifrån. Jag lyssnar ju alltid på poddar förut när jag jobbade som målare, men sen när jag slutade jobba så behövde jag börja lyssna på poddar när jag sprang. Förut har jag aldrig lyssnat på något när jag sprungit för jag har varit så anti det. Sen såg jag Ed Goddard som sprang med telefonen i handen och lyssnade och tänkte, vilken idiot. Sen testade jag göra samma sak och jag tyckte det var jävligt gött. Men så hade jag en sån telefon som det var så fruktansvärt dålig högtalare på. Så att jag fick lov att införskaffa mig en högtalare och stoppa ner i flippbältet när jag springer. Lunkar. Så jag lyssnar på mycket poddar och sen så lyssnar jag på musik så att det poppar ganska bra runt om mig när jag är ute och springer. Så att det är många som funderar vad det är för knäppjök som är ute. Men skönt att underhålla sig med någonting när man springer så pass mycket så då är det gött. Benen känns helt återställda och inga krämpar eller någonting. Så det var skönt så att det blir väl ungefär en liknande dag igen imorgon. I caught up with Chelsea and Michael who were jogging by and were nice to just stop for a quick second. And I said, what are you doing running? And you're saying it was really good out? It's the perfect texture for running. Very low impact on its dry snow so your feet don't get wet. Sledding, just enjoying it. One thing, oops, that can happen. Torsdag och har ut på morgonlunk. I eftermiddag så blir det lite tröskel på Logstallet gym i Vansbro. 8 gånger 6 minuter har jag nog tänkt att kört hyfsat lätt. Skönt att springa lite tröskel och bara inte lunka för det blir lite enformigt. Men benen känns pigga och fräscha så vi ska ta ett tröskelpass. Så, tröskelpass gjort på Logstallet i Vansbro. 6 gånger 6 minuter vart det. Mätte faktiskt laktat för första gången på väldigt länge. Jag trodde det var fel först, men jag tror fasiken att det var sant. Och det var otroligt lågt. Jag sprang det progressivt mellan 3.11 till 3.09 för att bara köra igång lite försiktigt nu efter förra helgens bravader. Min Lactate Scout 4 visar under 0,5. Om det är under 0,5 så man får inget resultat där. Och det visar efter 3 intervaller. Men så mätte jag efter 5 också och då också hade jag under 0,5. Och de gångerna jag har mätt fel för mig så har det mätt alltid på tok för högt. Så att har jag under 0,5 i de hastigheterna så jag hade trott att det skulle ligga kanske strax över det. Jag har ju ganska lågt laktat så att jag tror att den som man kallar för den vanliga tröskeln som du kan hålla i en timme. Det tror jag börjar för mig innan 3 millimol. Till och med. Jag hade en tanke på att jag skulle köra 8 stycken men jag sansade mig och körde 6 stycken idag så istället för att göra något dumt så var det bra att avsluta där. För det blir också en mentalt jobbigt att stå på löpband och springa de här tröskelintervallerna. Så då laddar vi på inför helgen som börjar imorgon. Lite stört att man är glad över att det regnar och är så jävla slask ute nu. Men det är väl ett gott tecken på att det här håller på att försvinna den här snön. Det börjar bli bra ute där de var ute och ploga i morse. Så där har det börjat tina fram och slasken börjar försvinna desto mer bilar som åker.
mötte 6 lastbilar rakt vid vägen. Så jag fan aldrig sett så många. Nu nersprutad med sörja många gånger på den här rundan. Men det är ju skönt att man kan glädjas åt det på ett sätt att det håller på att försvinna. Jag har ju slutat försökt och killgissat vad det ska bli för väder. Och förberett mig på det absolut värsta tänkbara, så kan jag åtminstone bara positivt överraskad. Här i fönstret sitter en till liten gullegris som är skeptisk till det här vädret. Lördag har avverkat en dubbel lunk på 15 plus 15. Söndag och långpanna på 35 kilometer. Syns i pojkrummet. Tjingeling och välkomna tillbaka till pojkrummet igen. Jag tänkte faktiskt den här veckan att vi skulle prata lite om vad jag har gjort hittills i livet för att tagit mig hit. Lite historietimme. Det blir inte kanske så djupt och jättelångt tillbaks. Om man är mer intresserad av att få mer bakgrundshistoria så skulle jag rekommendera att gå in på poddar och lyssna där jag har varit med. Så jag kan lägga lite länkar här nedanför där jag har varit med i Springsnyggt, Mötlöparen och Maratonlabbet. Om man inte har lyssnat så kan man gå in där och lyssna på intervjuer med mig om ni är intresserade av det. Jag började ju med löpning 2015 och jag har väl haft en resa som jag har haft ganska mycket tålamod på och trappat upp träningen. Sen är det ju det att den här satsningen, det hade nog varit dumt att starta med den här satsningen tidigare än vad jag gjorde. För då tror jag inte att jag hade lyckats bygga upp kroppen och tåla den här volymen och den här träningen som jag bedriver just nu. Så att det är ju verkligen nog att jag har haft tålamod som jag har lyckats tagit mig dit jag är idag och att jag tror att jag kan ta mig väldigt mycket längre än där jag är just nu också. Vilket jag tycker är väldigt spännande och intressant. Jag är ju en före detta målare som för snart 1 år sedan tog beslutet att pausa jobbet och satsa heltid på löpning. Jag hade ju gjort 2:17 på maraton i Berlin i fjol 2022. Jobba som enskild firma. Sen var det mycket så att man försökte hinna så mycket som möjligt och målet var alltid på en dag att få så mycket gjort som möjligt. Inte bara göra 8 timmar men alltid vara 8 timmar och försöka hinna så mycket som möjligt. Man stod på en sommardag i 30 graders värme och skrapa på en husvägg och sen några timmar senare så skulle man skynda sig hem. Bränna av ett hårt maratonspecifikt pass på en sån dag det är ju inte bra. Och jag vill inte bli en gammal gubbe som sitter och kommer med bortförklaringar att hade jag levt det livet så hade jag sprungit så fort och hade jag gjort så hade jag kunnat sprungit så fort. Vi löpare är ju ganska bra att försöka skylla på saker och ting och att det finns alldeles så många som man hör som berättar att om inte det hade varit si och inte det hade varit så hade jag sprungit si och så fort. Sån vill jag inte vara. Så därför mycket som jag gjorde den här satsningen att jag vill verkligen ge mig själv chansen att bli så bra som möjligt. Det var ganska viktigt för mig att ta det här beslutet och satsa heltid på löpning. Och kunna visa för mig själv hur bra man kan bli. För det var ju absolut inte optimalt det livet jag levde för att prestera på toppnivå på löpning. Så att jag ville ge mig själv chansen och målet har alltid varit och blivit så bra som jag på något vis kan bli. Och vart den gränsen går är väl det jag håller på och utreder nu och försöker ta reda på. Jag gjorde ju 2:14 i våras i Rotterdam efter en vinter med heltidssatsning. Och det är väl egentligen en väldigt kort period i en sån här satsning. 1 år är väl också en kort tid egentligen. Det är ju mycket längre än den perioden jag hade inför Rotterdam. Jag börjar ju ganska sent med löpningen och tror att jag har ganska mycket potential kvar att häva ur den här kroppen. Sista året så har jag helt tappat respekten för 2:10 på maraton. Så att det är ju någonting
någonting som jag helt klart tror är rimligt. Och jag tror att när jag väl klarar 2:10 på maraton så tror jag att jag kommer börja tappa respekten för sådana tider som är ännu fortare än 2:10. Så fort jag fixar en tid på löpning som jag har kunnat tyckt varit extremt bra så tycker jag inte att den är så värst bra när jag väl klarar av det. För då känns det som att klarar jag det här, då klarar nog vem som helst av att springa på de här tiderna. Sen har det väl alltid varit en dröm om att försöka ta mig dit där jag kan satsa heltid på löpningen. Nu var det ju så, när jag väl tog det här beslutet så var det ju helt klart att jag själv tog tag i det. Hade sparat pengar och att jag lyckades få sponsorer som trodde på mig och som hjälper mig med det här. Sen är det ju fortsatt en ekonomisk stress hela tiden och att man känner att man behöver få in mer pengar, för jag kommer inte klara mig på det jag har just nu hur länge som helst. Det absolut farligaste är ju att känna en stress, att man hela tiden måste bli bättre. Att man måste visa hur bra man är. Att man istället måste försöka ha tålamod och låta det få ta tid. För konditionsidrott och löpning tar extremt mycket tid att bygga upp och bli bra på. Det är inget som går över en natt. That was everything in this week's historical story time with Jasper. Now he will chit-chat about the totals in his training week. Så här har ni veckovolymen för den här veckan som har varit. Bra, lite lugnare vecka med lite lägre volym som jag tror är bra för de 2 kommande veckorna då jag ska träna på lite hårdare och få in de här lite mer specifika passen. För så är det också att jag vill inte släppa ner på volymen för mycket så att man börjar få en formtopp för tidigt. Så att det gäller att bibehålla belastningen på kroppen tills man väl ska släppa upp inför maran för att få en superkompensation när det väl är dags så man inte får den för tidigt. Jag hoppas att ni har gillat den här veckans videodagbok, så får ni gärna prenumerera på kanalen, gilla videon och dela det här klippet så det blir fler, så att det skulle jag tycka var väldigt skoj. Fridens liljor.